Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi rota igenom en stor låda med Volvo-godis. Ja, som ni ser så har jag en stor låda och ett par mindre låda här med Volvo-delar. Och detta har jag fått av en god vän. Och han ville vara anonym, så där får han ju såklart vara. Och jag skulle precis ta och stuva undan det här i förrådet. Men så tänkte jag att ni vill säkert se vad det är jag har fått. Så jag tänkte att vi rotar igenom detta lite snabbt tillsammans. Så ja, så det gör vi. Vi börjar med de här två kartongerna. Det är alltså helt nya Volvo original stålkastarglas. Och detta är ju alltså grejer som inte är går på tag i. Ja, jättegärna. Jag kan ta macheten där. Den ligger på bänken. Där. Här har vi. Och jävlar. Det är med list och spänne. Står Volvo i här. Spyrans nya. Det är kul att se såna här grejer faktiskt. För att det här växer inte på träd. Kallas inte det någonting också? När det är nya gamla... Nose, new old stock. Nya delar fast den är gamla. Mm. Så där har vi en uppsättning. Det är rätt kul faktiskt. Men det är ingenting jag kommer sätta på någon av mina rossiga Volvos. Utan det här får man ju spara tills man har rätt Volvo att sätta dem på. Här har vi en helt ny Volvo original stereo. Made in Japan. Och det är egentligen bara strålkastarglasen och den här stereon jag vet om är i här. Sen vet jag inte heller själv, för att när jag hämtade lådan så började jag lyfta på grejerna så här. Och så tänkte jag, nej, jag vill nog filma detta hemma. Lite papper, dokumentation. Och här ligger ju alltså en helt spärrans ny stereo. Här är koden till stereon. Och jag har ingen aning om i vilka bilar den här satt. Men det står ju Volvo på stereon här med. Satt säkert i 240 eller 740. Vad tror du, Anders? Det är nog inte helt omöjligt faktiskt. 240, 740. Fan vad fränt alltså. Ingen har varit och klippt och tejpat liksom. Nice. Och här har vi en grill. Den är inte ny, men den är ju jädrigt fin, så jag förstår att han har sparat den. 740 Anders, eller? Ja, 740 GL. Anders har faktiskt bättre koll på det här med Volvo-delar och sånt än vad jag har. Det är mest 240 liksom. Ja, mm. Det är ju inget av det här som ska säljas heller, så nej, det behöver ni inte fråga ens. Nej, ingenting är till salu. Jag fick inte det här för att jag skulle sälja det. Jag fick det här för att han ville att jag skulle ha det. Ett mätarhus. Långt har det gått? 27 000? 27 000 mil. Och detta är väl också 740? Jag är jättedålig på det, men... Jag tror det är 740. Är det nog. Annars, lämna en kommentar. Oj. Nu har jag fuckat upp det här. Nej, det var väldigt förut. Ett till mätarhus. 29 000 mil. Till mätarhus. 20 000 mil. 20 000 mil. Här kan vi välja lite nu vad vi vill ha för mil på Volvorna. Mm. Ett till mätarhus. 39 000 mil. Det här är sådana typiskt bra att ha grejer.
Sen har jag ett nytt sånt här kretskort också liggandes i ett skåp. Så jag har fått av Jörgen, Johans pappa. Ett blinkersglas. 240. Nej. Är det? Nej. 740. Jävligt lik 240. Kolla här. Nya Volvo original stänkskydd. Passar de på 940? Ja. Jo, det gör de. 905 dörrar. 740, nej. Ja. De passar till från på 740 också från 90 års modell och till 92 och sen 940. Helt nya. Sätter vi dem på min vita 940 sen? Men vi har fixat den, kanske. Ja. Jag har ju en 740 turbointercooler med som ska totalrenoveras. Det är därför jag inte börjat med den. Det är bara för att det kommer bara bli att göra lite grann så blir den stående. Utan jag ska ta tag i den när jag känner att jag har tid. Och den så blir som ny den bilen har jag tänkt. Så då har vi ju stänkskydda. Ja, passar inte. Inte? Nej, din är 80-tal. Jaha. Då blir det till min 940. Då blir det till 940. Här har vi en uppsättning originalstänkskydd till. Men detta är väl fram då kanske? Eller med bak? Eller på bilden? Detta måste vara fram. Nej, kanske är bak. Till och med monteringssatsen är helt otrolig. Instrumenteringslist till 740. Någon CD-skiva det står Kenwood på. Lite skruvar. Sen är det väldigt mycket inredningsdetaljer i här. Lite avgasupphängningsklämmor. Den här har faktiskt inte en aning om var den ska sitta. Eller vad det är till för bil. Tror att sitta i bagagen en lucka eller någonting till något, kanske. Och det är väldigt mycket sån här inredning i den här färgen. Som handtag och man sitter upp i dörrarna. Hela och fina högtalargaller. Man växer inte heller på träd faktiskt. Jag vet inte om vi ska komma ner med kameran i lådorna. Jag kanske inte behöver plocka upp varje grej. Allt är ju helt han har sparat i här. Det är ju kul. Han har en mobilhållare. Här har vi en luftmassamätare, en 007, det är LH2.2, eller hur? Ja. En tändspole till. Du tar upp så fort så de hinner inte se någonting. Jaha, men det är... Här har vi något mer Volvo originalen va? Nej, autoexperten står på den här. Reparationssats bromsok. Detta är säkert skruvar och grejer till inredningen. Ja, det är till... Jag vet vad det är till. Vad är det till? Du öppnar. Det här är till dörrhandtagen. Ja, det är de. Ja. Så det är packningen. Det är... Kanske ligger något dörrhandtag vi har. Där. Så sitter de bakom där. Där är den. Och den där. Och så. Och den andra var ju där också, så ska sitta där. Ett askfat. Mer instrumentering.
Vad är det här för något då? Det är väl... Oj. Vad kan det vara? Det ser ut som det ska... Typ, kan det vara något i reservhjulet? Nej. Ingen aning. Lämna en kommentar. Lämna en kommentar om du vet vad det här är för något. Det är väldigt mycket såna här instrumentbitar. Sen är det lite lister i här. Ventilationsgaller. Fönstervevar. En uppsättning i den här färgen. Då har vi lite mätare med. Kolla, de här var grymma. Shit, vad snygga de var såna. Jag har aldrig sett innan i gult. Nej. Där har du den. Hållare, vet du det? Jag har en hållare. Men de är ju Volvo original, men denna är den också Volvo, tror du? Vågar inte svara. Kanske. Vad ska de ha sitta i för bil? Kommentera. Jag vet. Vet du? Ja. Det är, vad jag tror så är det GT-instrument till 140. Åh, oh shit. Ja, de här var nice. De var riktigt snygga. De måste jag försöka mäcka in i min 240 turbo, tror jag. Och vad har vi mer i här? En jordkabel. Den är bra. Den behöver inte ligga i lådan. Den kan man ha till annat. Tanklock. Mer fönstervevar. Och sen är det väl egentligen bara lite småpill. Ni kan ju titta själva i här. Den. Lite relä, en lampa. Jag vet inte var den ska sitta faktiskt. Jag tror det är motorrumslampa, men jag kan ha fel. En spännrulle till kameramän. Behövde inte vi en sån? Nej, det har vi. En flänspackning till grinröret. Den är bra att ha. Den saknar den gunna för sig. Mm. Lite sidoblinkisar. Den har mer... Ja, jag vet inte vad det är till för. Knivsats till något. Ja, det är en massa små o-ringar i och... Gummigrejer. Här har vi en till. Och till grinröret. Det här behöver vi inte ha i lådan, va? Här är också mer sån packning. Ja, till grinrörspackning. Här är något Bosch-grejs. Det är en tändmodul. Växer inte heller på träd. Detta är ju till... Jag vet inte, men jag tror det är till typ Regina eller... Eller något sånt. Fast det stod ju Bosch på. Ja, men... Det står det på allting på Volvo-bilar. Det då? Det har inte en blekas aning om vad det är för något. Det är väl till brytspetsar. Brytspetsar har vi ju... Nej, det är inte heller. Det är ju någon givare där som... Ja, inte en aning. Jo, vänta nu. Jag vet vad det är. Det är ju... den sitter ju på de som har toppmonterad fördelare. Vad fan heter det? Hallgivare. Är det väl? Nej. Eller? Hallgivaren sitter ju i fördelaren. Ja, nej, jag vet inte. Faktiskt, men det ser nästan ut som att den ska sitta i hålet där fördelaren ska sitta. Ja. Mer grejer. Ja, det är såna här. Kommer ni ihåg de här? De säljs inte längre. Det går att köpa på Biltema, vet du vad det är? Ja, man sätter dem mellan fjädrarna. Mellan fjädrarna. För att få stummare stöd. Ja. Och sen fanns det även såna här vansinniga grejer där du kunde klämma ihop fjädrarna också. Ja, jajamän. Ja. Men detta säljs nog inte längre, va? Nej, för det var livsfarligt. Ja, det ligger ju till ett gäng såna här. En stor jävla mutter till någonting. Ja, inte en blekas aning om vad den är till. Ja, men den är väl till för
vet du? För jullagren. Alltså... Nej, vet du vad detta är? Nej. Det är skrikplattor, kallas de för. Du lägger dem bakom bromsbelägget och kolven, så slutar bromsen att gnissla. Jaha. Det var länge sedan jag såg sådana med, faktiskt. Härligt något för detta. Till bromsbacka, va? Ja, det är någon monteringssats. Lite mer sådana. Visst det. Ja, nej, men vi har väl rotat igenom det mesta. Jag tänkte att ni var lite nyfikna kanske där hemma och se vad vi har fått för grejer. Så, ja, det var det. Hoppas ni tyckte den här lilla korta videon var rolig. I alla fall. Och så får ni ha det för jävla gött. Så syns vi i nästa avsnitt igen. Och tack så jättemycket, mina hemliga kompis.